Rätt så ofta så får jag besök som pastor på mitt kontor och i andra sammanhang. Rätt ofta från gymnasieskolor med elever som gör specialarbeten om trosfrågor och kyrkor och vad olika kristna grupperingar står för sig. Och vid ett sånt tillfälle så kom tre unga tjejer och ville träffa mig för att de skulle skriva ihop någon uppsats eller ett arbete i skolan. Och de ställde de här vanliga frågorna. Det är ganska, efter några år som pastor så vet man ungefär vilka frågor som kommer. Om vad vi som församling står för och vad vi tror i olika frågor. Vad som skiljer oss från andra kristna och lite sådana här saker. Det som var lite speciellt just den här gången var att en av tjejerna som var med, hon satt helt tyst och verkade totalt ointresserad av hela samtalet. Hon satt liksom för sig själv och verkade inte ens lyssna på vad vi sa. Men så helt plötsligt, mitt i alltihopa, så bara avbröt hon alltihopa och så vände hon sig till mig. Och så ställde hon en väldigt viktig fråga. En sån där som man som pastor verkligen tycker om att få. Hon sa så här: om du fick säga en enda sak till mig om Gud, vad skulle du säga då? Och mitt svar kom väldigt, väldigt snabbt och liksom oreflekterat. Jag hade inte ens tänkt att jag bara sa så här väldigt direkt. Då skulle jag säga att han älskar dig. Och så fortsatte den här lilla intervjun och den där tjejen, hon sjönk liksom tillbaka i sina egna tankar igen och var inte med. Men det syntes på henne. Sen när de gick, att någonting hade hon fått med sig från det samtalet. Och du fick säga en enda sak till mig om Gud. En enda sak, vad skulle du säga då? Att han älskar det. Och hos mig så dröjde den där frågan och svaret också kvar ganska länge. Det finns ju kvar en eftersom jag berättade för dig. För jag tror att det finns något väldigt grundläggande i den frågan. Och också i svaret på den. Ett av de mest grundläggande behov vi har som människor är ju vår längtan att bli sedd och att bli älskad. Det är gemensamt för oss allihop. Sen kan en del av oss försöka vara väldigt macho och tycka att vi klarar oss utan det där. Men alla har väl det behovet att bli sedda, bekräftade och älskade. Och det är självklart att det är så att det finns massvis med olika saker och viktiga saker man kan säga om Gud. Och det finns väldigt många saker man kan säga om kristen tro och vad kristen tro är för någonting. Men det är nog ändå så, eller inte bara nog, det är så, jag hävdar det, att det allra viktigaste för oss allesammans att förstå och också uppleva på något sätt, det är sanningen om Guds kärlek. Att varje människa är älskad av honom. Och den här första lektionen om de kristna grunderna i Back to Basics har jag kallat kraften i Guds kärlek. Och det kan man tycka är en konstig kombination av uttryck kraft och kärlek. Men det är faktiskt ett medvetet val. För jag tror att det är så att när vi förstår eller får en uppenbarelse på, liksom på något sätt erfar och är med om att bli berörd av Guds kärlek, så är det en totalt livsförvandlande kraft. Och för mig går det inte att börja en grundkurs i kristen tro på något annat sätt än att tala om Guds kärlek. För det är grunden för allt det vi tror på. Och det första jag skulle vilja säga är att Gud är kärlek. Det står så här i första Johannesbrevets fjärde kapitel, vers 7 och 8. Mina älskade, låt oss älska varandra. För kärleken är av Gud, och var och en som älskar är född av Gud och känner Gud. Den som inte älskar har inte lärt känna Gud, för Gud är kärlek. Vi kan möta kärleksfulla människor, det har vi förhoppningsvis gjort allesammans. Men vi kan aldrig säga om en människa, om vi tänker efter lite grann, att han eller hon är kärlek.
För i oss människor finns så mycket annat också. Och vi som människor, vi kan visa kärlek och vi kan känna kärlek och vi kan ge kärlek och ta emot kärlek. Och vi kan uppleva oss älskade och vi kan få andra att känna sig älskade. Men ändå går det inte att säga, och varken dig eller mig, att vi är kärlek. Men Gud är kärlek. Och det innebär att kärleken är hans persons allra innersta väsen. Han inte bara ger kärlek, utan han är. Kärlek är vem han är och vad han är och hur han är. Kärlek är Guds hjärtas natur. Det finns ju väldigt många beskrivningar i Bibeln om hur Gud visar sig på olika sätt eller uppenbarar sig på olika sätt, om man vill använda det uttrycket. Och ibland när man läser Bibeln så kan man hamna i sammanhang som man kan tycka att det talar emot att Gud är kärlek. Det kan vara svårt att få ihop de här berättelserna om hur Gud visar sin vrede, till exempel, med tanke på att Gud är alltid kärlek. Gud är kärlek. Och ibland så beskrivs Gud som den fruktansvärde och den väldige, och till och med som en stridsman. Hur får man ihop det med en Gud som är kärlek och som Jesus uppmuntrar oss att be till som Fader vår? Och jag tror det är så här, att det är viktigt att komma ihåg att allt Gud gör är baserat på vem han är. Är du med? Allt som Gud gör är baserat på vem han är. Allt Gud gör, allt han gör, är baserat på och är ett uttryck för hans personlighet som är kärlek. Och det innebär att när Gud ibland, när vi läser texterna, kanske speciellt i Gamla testamentet, när Gud visar sin vrede mot synden, mot ondskan, mot det som finns i den här världen ibland, så är det en vrede över det som förstör det och den han älskar. Precis som du och jag kan känna en vrede ibland över är någonting som vi älskar, eller någon som vi älskar, blir förstörd, blir förföljd, får uppleva svårigheter. Ibland blir man ledsen, men man kan också ibland bli vred, arg, över det som förstör det som vi älskar. Och jag tror att alla de här texterna som på något sätt kan tyckas tala emot att Gud är kärlek, ska ses i ljuset av att allt Gud gör är baserat på vem han är. Kärlekens Gud, en Gud som är kärlek. Det andra jag vill säga, det är att Guds kärlek är evig. Vad betyder ordet evig? Ja, det betyder egentligen att det har ingen början och har inget slut. Och när det har sett samman med Guds kärlek, så handlar det om att Gud började inte att älska dig vid något speciellt tillfälle. Utan han har alltid älskat och kommer alltid att älska. Man säger att Guds kärlek plötsligt kom över honom en dag och så började han att älska. Han har alltid älskat. Hans kärlek är utan början, men också utan slut. I Efesierbrevets första kapitel så står det så här i verserna 3-6. Välsignad är vår Herre Jesu Kristi Gud och Fader, som i Kristus har välsignat oss med all den himmelska världens andra välsignelse. Liksom han, och lyssna på det här, liksom han innan världens grund blev lagd har utvalt oss i honom, för att vi skulle vara heliga och fläckfria inför honom. I sin kärlek har han genom Jesus Kristus förutbestämt att vi skulle tas upp som hans barn, enligt sin vilja och sitt beslut. För att den härliga nåd som han har skänkt oss i den älskade,
ska prisas. Och det här är häftigt. Gud älskade dig innan världens grund var lagd. Och det kan få åtminstone min tanke att svindla lite grann. För då fanns ju inte jag. Och inte du heller. Men innan grunden för världen, innan Gud hade skapat någonting annat, så fanns hans kärlek till dig och mig där. Och som det står på bladen som ni har fått på baksidan, och det är kanske det som jag allra helst vill att du tar med dig härifrån. Och så här, långt innan Gud fanns i ditt hjärta, fanns du i hans. Den får du gärna fundera lite grann över ikväll när de kommer. De flesta av oss har upplevt kärleken till någon av det motsatta könet, har jag en känsla av att varit kär, förälskad. Och kanske är fortfarande, jag hoppas det. Jag vet inte, har du varit med om den här upplevelsen att du blev kär innan hon eller han blev kär? Och så går man liksom med den här känslan, den här värmen, den här attraktionen till den här personen. Men det är ju liksom en envägskärlek i det läget. En del vet vad jag talar om. Och så kommer den där dagen när kärleken är besvarad. Och det är en ganska fantastisk tillfälle när man upptäcker att det finns ett svar på den kärleken. Gud älskade oss långt innan vi älskade honom. Gud älskade oss innan vi ens fanns. Och väntade på den dagen när vårt hjärta skulle röras vid honom. Långt innan Gud fanns i mitt hjärta fanns jag i hans. Långt innan Gud fanns i ditt hjärta fanns du i hans hjärta. I första Korinthierbrevet så skriver Paulus om tre saker som kommer att finnas kvar för evigt. Alltså, nu består tron, hoppet och kärleken, dessa tre. Men störst av dem är kärleken. Tre saker som kommer att finnas i evighet. Tro, hopp, kärleken. Det största av allt är kärleken. Varför är det då så viktigt att förstå och fatta att Gud är kärlek och att det aldrig kommer att förändras? Jo, det är viktigt därför att det visar oss en sak till, och det är det tredje som jag vill säga ikväll. Att Guds kärlek är villkorslös. Det är sällan människors kärlek till varandra är helt villkorslös. Men vi älskar därför att det finns någonting som är värt att älska. Vi älskar därför att vi har bestämt oss för det kanske, eller för att vi känner kärlek och så vidare. Men människors kärlek till varandra är sällan villkorslös. Har man svikit kärleken tillräckligt många gånger så har den en tendens att försvinna. Men Gud älskade dig innan du ens fanns till, och faktiskt innan någonting alls fanns till, innan världens grund var lagd. Hans kärlek är av evighet till evighet, den har ingen början och den har inget slut. Gud kommer att älska dig i all evighet. Det är rätt gott att veta, tycker jag. Och det betyder att du behöver inte, du kan inte ens väcka Guds kärlek, attrahera Guds kärlek, få honom att älska dig. Därför att han älskar dig redan, hans kärlek finns redan där av evighet. Och du kan inte heller göra någonting. Och det här gillar jag. Du kan inte heller göra någonting någonsin som kommer att släcka Guds kärlek till dig. Aldrig någonsin. Oavsett vad du gör, oavsett vem du är, hur du är och vad som än händer, så kommer du alltid att vara älskad av Gud. Alltid.
Och Bibeln säger att vi kommer helt enkelt inte undan Guds kärlek. Det står så här, en av mina favoritsalmer, psalm 139, vers 7-12. Var ska jag gå för din ande? Var ska jag fly för ditt ansikte? Om jag får upp i himlen så är du där. Bäddar jag upp mig i dödsriket? Ja, då är du där. Tar jag morgonrådnadens vingar, gör jag mig en boning ytterst i havet. Där har jag bott. Jag har bott på Öckerö, och det är ytterst i havet. Så ska också där din hand leda mig och din högra hand fatta mig. Om jag säger mig om mörker, fall över mig och ljuset blir natt omkring mig, så är mörkret inte mörkt för dig. Natten ska lysa som dagen och mörkret var som ljuset. Och alldeles innan det avsnittet så skriver psalmisten: du omsluter mig på alla sidor och håller mig i din hand. I Romarbrevet 8 skriver Paulus så här, ställer en fråga, en retorisk fråga: vem kan skilja oss från Kristi kärlek, från Guds kärlek? Nöd eller ångest eller förföljelse eller hunger eller nakenhet eller fara eller svärd. Alltså han räknar upp en massa saker av de svårigheter som ett liv kan innehålla och ibland innehåller. Och livet kan vara svårt att faktiskt innehålla allt det som Paulus räknar upp av nöd och ångest och förföljelse och lidande och så vidare. Och vi kan gå igenom sådana tider i livet. Men, säger Paulus och fortsätter, även om det är så, även om det är jobbigt att leva, vilket det kan vara ibland, även om det är motgångar, även om det är svårigheter, så i detta vinner vi en överväldigande seger genom honom som har älskat oss. Alltså rakt igenom allt det som livet ibland bjuder oss. Fest och glädje, men också svårighet och motgångar, lidande sår. Rakt igenom alltihopa detta bär Guds kärlek. Rakt igenom oss. Det finns en som älskar oss. Och därför kan vi ta oss igenom vilka tider och vilka omständigheter som helst. Och så avslutar Paulus det avsnittet med att säga att jag vet, säkert, att varken död eller liv, varken änglar eller furstar, varken någonting som nu är eller någonting som ska komma, varken makt och höjd eller djup eller någonting skapat ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Det finns ingenting som någonsin kommer att få Gud att sluta att älska dig. Amen.